egentligen. Du som klipper det här, vad ska jag ställa nästa fråga då? Vad var den första frågan? Jag säger så här. Okej, när du var 15 år så... Så är det där och där? Eller är det bara där då? Bara här då. Okej, okay, ja, precis. Den där tar mer upp. Det är när jag ställer frågorna, då kommer den typ... Okej. Okay. Köra så att den här kommer vara majoritet. Det här kommer vara 80%. Mm. Liksom. Så. Hur började intresset för entreprenörskap? Oj, det var en väldigt, väldigt bra fråga. Jag måste säga att backa tillbaka bandet väldigt, väldigt långt tillbaka. Jag tror jag var ungefär 13 år gammal. Och jag såg ett stort problem ute i samhället. Och jag kände att det här problemet kan jag nog lösa. Och jag tror inte jag förstod där och då att det här var entreprenörskap. Mm. Jag tror jag bara såg att så här, det är ett problem... Jag kan lösa det. Låt mig gå och göra det. Vad var det för problem? Så jag är född och uppvuxen i förorten. Mm. Och det jag märkte var att varje kväll så hade varit väldigt mycket så här, farsor och morsor på stan, socialarbetare, poliser. Väldigt mycket resurser som kommunen la kring vår förort för att liksom, se till så att det inte sker skadegörelser och så vidare. Och ganska snabbt kunde jag räkna ut att det där kan ju inte vara lönsamt. Alltså det är ju kanske... 50 personer som cirkulerar och nattvandrar, om man säger så. Ja. Medan det är typ bara 30 personer som är de stökiga. Så det är ju fler som håller koll. Om vi gör en fest varannan vecka eller bara en gång i månaden, så kan jag påvisa det på en kalkyl hur vi kan samla alla ungdomar under ett och samma tak. Och sen kan du rikta dina insatser där istället och halvera den budgeten som du spenderar på alla de här nattvandrarna. Och då tyckte han, okej, okay, i teori låter det jätteintressant. Till och med på kalkyl låter det jätteintressant. Men du är 13. Vi hade ett stort problem där. Jag var så här, okej, okay, det känns trovärdigt, men du är väldigt ung. Så han bad mig gadda ihop mig med några äldre. Så jag gick till ett gymnasium, hittade några äldre killar. Då föddes en ungdomsklubb som hette Clubplay. Lever än idag. Jag fick ett hederspris för det här för ungefär 2 år sedan. Från kommunen, då det här har fått dem att spara väldigt, väldigt mycket resurser. Så det var nog första idén som jag förstod inte riktigt att det var entreprenörskap. Men nu när jag backar tillbaka bandet så säger jag alltid när folk säger, men vart började? Så det var typ när jag var 13 år som det började det. Vad härligt, så att du startade Clubplay när du var 13. Ja, exakt. Ja. När du var 15 så blev du hemlös. Korrekt. Alldeles. Hur använde du entreprenörskap då? Som ett verktyg. Jo, alltså egentligen hur jag använde det var att det kom väldigt naturligt. Återigen, jag var väldigt ung och jag förstod inte att saker jag hade på med var entreprenörskap. Så för att besvara frågan, när jag var 15 och blev hemlös, då var det mycket problem som uppstod. Både problem i vardagen, problem i skolan, problem finansiellt, problem med att hitta någonstans att sova. Mm. Och jag såg alla de bitarna med att bara lösa problem och ta mig konstant framåt. Mm. Och då kunde det vara allting från liksom hitta flera olika jobb så att jag kunde ha intäktskällor till att hitta liksom något bra boende jag kunde sova på och så vidare. Så det vart mycket att när jag väl var hemlös så fick jag hantera mycket problemhantering. Mm. Och nu i efterhand så märker jag ju att det formade mig till den entreprenör jag är idag. Jag kan tänka mig att många entreprenörer, vi pratade om det tidigare, att man känner att man behöver hitta en affärsidé. Eller liksom uppfinna någonting. Korrekt. Men sen så sa du, nej men det är ett affärsproblem. Kollar du på entreprenörskap från vad jag tycker och liksom min erfarenhet, så handlar det om problemhantering. Mm. Det vill säga att du ska lösa problem. Mm. Men det finns många som tror att jag behöver vara en uppfinnare av något slag. Eller liksom, jag behöver hitta den stora nästa grejen. Mm. Men det behöver inte alltid vara så. Det handlar bara om ett behov. Och liksom en efterfrågan och en lösning. Och det kan vara så enkelt som att liksom baka pitabröd och distribuera ut det. Finns det ett behov av det? Ja, men då är det en affär. Då är det en idé som kommer ut till marknaden. Mm. Och personligen säger jag till att försöka leta efter affärsproblem och inte affärsidéer. Mm. För då vet jag att det är enkelt att komma med en lösning när det finns ett problem. Just det. Är det det som är en stor utmaning för entreprenörer idag? Att man ser inte just till
affärsproblemen eller det som faktiskt är problem ute i samhället, utan man försöker komma på någonting och sen försöka övertyga alla andra. Eller? Ja, jag tror att vi har börjat komma över det. Jag tror att i tidigare år, alltså om vi backar ungefär 3-5 år sedan, när hela liksom Silicon Valley och tech och hela den biten, så var det väldigt mycket fokus på innoverade liksom the next thing within tech. Mm. Men jag tror just idag, om vi narrow it down till dagens samhälle, så har vi mycket liksom klimatproblem. Vi har energiproblem. Vi har liksom samhällsproblem med olika länder som är ute i krig och så vidare. Mm. Så idag är problemen ganska många. Så jag tror att automatiskt har entreprenörernas tankegång skiftat lite från att hitta the next thing till att automatiskt, gud, det finns så mycket problem, låt oss lösa dem. Ja. Nu pratar jag om, vissa säger affirmation och att man liksom ska skapa en mental bild och sådär. Alldeles korrekt. Vill du dela något mer mål som du har, sådär, som du liksom ser framför dig? Ja, men absolut. Så, och om vi tar liksom, flera mål som jag har lyckats uppnå fram till idag, så har det varit precis det du varit inne på. Jag kallar det för manifestation. Ja. Det vill säga att du manifesterar framför dig. Jag ser mig själv i det målet och jag ser mig där varje sekund. Det är helt otroligt. Ja. I mitt bakhuvud så ser jag det här målet och att jag har nått målet varje sekund. Och det har gjort att jag automatiskt har nått det tidigare än förväntat. Det kan vara allting från Forbes. Jag har ett brev till mig själv som jag har skrivit när jag var 20 år. Att en dag vill jag vara med i och listad på Forbes. Jag skrev det. Jag skriver väldigt mycket brev till mig själv. Som jag öppnar året efter. Okay. Det är ett litet så här mätstock för att se om jag är där jag vill vara. Men då skriver du när du är 20, 21, 22, 23. Ja, det på min födelsedag. Det är min, det är ceremonin. Ja, på så min öppnar du det nästa år? Nästa år så öppnar jag det. Så mitt nyårsbryt är egentligen min födelsedag. Ja, just det. Istället för att jämföra mig med massa andra personer ute i världen som jag tycker är orelevant, så mäter jag mig med det här brevet. Vad ville jag ett år sedan? Och vart står jag nu? Efter att jag har läst det, så blir jag direkt taggad på att skriva till nästa år. Ja, just det. Så varje födelsedag så har jag ett, liksom ett brev som är adresserat till mig själv. Ja. Som jag öppnar upp. Ja. Och då kan jag väldigt tydligt se att, men vänta nu. Alltså nu när jag kollar på de här breven så ser jag hur allting jag har skrivit bara skett tidigare. Ja, men ett annat exempel är vad jag till exempel, jag skulle köpa hus senast när jag var 30. För någon som kommer från en hemlös bakgrund kan jag säga att det är en väldigt stor grej. Och det skulle vara mitt andra hus, mitt semesterhus. Och det skulle vara senast vid 30. Det skedde vid 26. Ja. Någon som vill in här? Eller? Är det? Ja, jag tror det. Eller? Ja. Ja. Jag vill bara ta med en grej. Ja, okay. Absolut. Tusen tack. Vad är det du behöver då? Ska jag guida? Du pratar om trial and error till exempel. Absolut. Ja. Berätta, hur ser din vardag ut med det verktyget liksom, i dig? Jag tycker det är avgörande. Det är många som tror att man måste veta svar på allting. Medan jag tror att du måste göra så mycket misstag så att du till slut har svar på saker. Ja. Så jag vet inte vem det är exakt som säger det här quotet, men jag tycker om det verkligen jättemycket. Och det är, if you're not failing, you're not even trying. Mm. Och det är så det ska vara. För att iterera fram whatever, det kan vara en lösning, det kan vara ett bolag och så vidare, så behöver du misslyckas x antal gånger på vägen. Mm. För att antingen så lär du dig, eller så förlorar du. Ja. Men du kan inte riktigt förlora. Så om jag omformulerar det här. Antingen så vinner du. Eller så lär du dig. Mm. Och det är det. Det handlar om att du har en väska. Du har ett liksom backpack. Och den ska du fylla med så mycket erfarenhet det bara går. Och varje gång du gör ett misstag. Varje gång du gör en fail. Eller om du gör en error. Så blir det någonting som läggs in i det bagaget där. Just och nu vet du till nästa gång att det var inte så smart att göra det på det sättet. Mm. Men gör du allting problemfritt, ja, men då förr eller senare så kommer du slå dig att oj, jag har gjort lite för lite misstag. Så i affärer brukar jag säga att nej, men det där kan låta lite för bra för att vara sant. Vi har inte gjort några misstag på det där ännu. Nej. Du pratar om mentorskap och hur mycket det har betytt för dig. Kan det vara ett tredje tips som entreprenör att ha? Ja, men hur ska man tänka? Ska man skriva ut på LinkedIn, jag vill ha mentor, eller ska man liksom
titta i sin telefonbok? Någon, ska man ha någon nära eller ska man... Ja. Jättebra fråga. Ja. Jättebra fråga. Så det går in igen på det här lite med våga göra misstag. Om det så säger att vi tar entreprenörsspåret, bara för att ta ett exempel. Mentorskap tror jag, det kan vara anything. Inom idrott, inom personlig utveckling och så vidare. Men dit du tänker dig att du vill komma, du har ju ett mål i bakhuvudet. Här vill jag vara. Finns någon som har gjort den här resan innan? Vi tror oftast att vi är väldigt unika. Men det finns alltid någon som har gjort den här resan. Ja. Det gäller att hitta de här personerna och se vilka misstag de gjorde. Och då kan du snabbare i processen lära dig vad det är du inte ska göra och vad du ska göra. Så för att besvara på frågan så brukar jag säga, gör en lista. Tänk, ta en stund här. Tänk, vart ser jag mig själv om 5 år inom kategori X? Gör en lista på, här ser jag 5-6 personer som är på det här stadiet jag vill uppnå. Nå ut till dem här. Kontakta dem. Förklara varför du skulle vilja ha ett mentorskap från dem. Folk blir oftast väldigt smickrade. Om du skulle ge tips till en entreprenör idag som sitter och tittar på det här, vad skulle du säga då? Okej, utan att det här ska låta för flummigt så är mitt tips, kör bara. Det är nog det viktigaste som jag har lärt mig genom målen. Jag brukar dra ett kort exempel och kalla det för momentum. Och det är att om du sätter dig i en bil och vrider om nyckeln så kommer inte bilen att köra. Utan den är bara på. Men om du trycker bara lite på gaspedalen, bara pyttelite, nu börjar den rulla. Och det är lite momentum. Och det är lite samma sak med dig som entreprenör. Har du en idé, testa den. Våga gå ut i marknaden. Prata med några kunder. Och kör bara. För det värsta som kan hända, det är att du faktiskt lärde dig någonting. Grymt. Var bra? Det var bra punch. It's a wrap. It's a wrap. It's a wrap. Bra jobbat. It's a wrap. Kul att jobba med.